Det är fart och fläkt här i Torehamn denna torsdag eftermiddag. Under parollen Hockey är kul har Milwaukeens A-lag sammanförts med föreningens olika U-lag. Mannen bakom idén är Milwaukeens tränare Tony Bandin. Grejen är, vi bestämde det här i början på november på ett ledamöte och spikade den här dagen faktiskt. Så, och vi visste ju inte hur vår serieposition skulle vara, men alltså vi brukar ha torsdagar då vi tar det lite lugnare på is och kör fys och så här, så att det passade va. Men egentligen huvudsyftet är på något sätt att det är ju jätteroligt för alla knattar alltså att få spela mot de här som de åker och tittar på söndagarna. Och få leka om jag säger va. Och sen sedan så för våra killar så är det rätt mycket mungipor upp alltså. Mitt i all, alltså alla krav, alla måsten och resultat och liksom, det är ju ändå våran vardag som det är speciellt nu då va. Så att man får inte glömma bort var allting kommer ifrån om man säger va. Det är back to basic. Sen tycker jag att det är extra roligt om det kan bli som det blir här nu, lite förbrödring i hela föreningen. Alltså att man står ung som gammal och stor som liten så kan man ha roligt ihop. Så är det. Och alla ungdomstränare har ställt upp jättebra och liksom varit med och puffat. Och, så det, ja. Sen så ska man ju ha en stor middag med allihop efter nu, en stor buffé alltså. Men det får vi ta en annan gång. Det blir varmkast än i kiosken. Ja, precis. Välkomna allihop, speciellt välkomna alla ledare och föräldrar också. När ni hör signal så kör vi igång. Och sen nästa signal så är det att flyga med byten och ut och lira och ha kul. Och bjud på er själva. Vad heter ni? Jag heter Malcolm. Oliver. Victor Nemeth. Varför tycker ni hockey är så roligt? Jag vet inte. Ja. Vad tycker du då? Jag vet inte, jag har spelat så länge så det är kul. Hur länge har du spelat så du? Sen jag var sex. Vad du då? Vad tycker du är så kul med hockey? Det är bara kul. Jag ska hockey. Jag hoppas vi leder matchen också. Det känns riktigt bra. Det är det jag älskar med hockey, att vinna. Vet du inte vad det står här? Ja, det känns som att jag har en tvåmålsledning här. Då. Men riktigt hur många mål där vet jag inte. Men det känns att vi har bra målvakt. Vi har ett riktigt bra gnugg med våra röda lag här. Då. Det känns jättebra. Hej, vad heter du? Jag heter Hampus Pettersson. Hur gammal är du? 13. Varför tycker du det är så kul att spela hockey? Det vet jag inte. Det är lagspel och sammanhållning i laget. Vilka spelare är ditt lag här ute? Alla. Här. Vilken A-lagsspelare? Kita. Ja. Är han duktig? Ja, sådär. Johnny Ågren, varför tycker du det är så kul med hockey? Nej, för att det är det roliga som finns. Det är därför. Har du spelat någonting här ute idag då? Ja, jag är med grabbarna och spelar här. Det är ju kul som helst att få komma ner till ungdomarna och lira lite. Det är skitskoj. När fick du veta på att du skulle spela här idag? Nej, idag fick jag det. Nu ska jag spela. Ja, det spelar med. Varför tycker ni det är så kul med hockey? Kul att spela. Hur gamla är ni? 12. Varför tycker du det är så kul med hockey? Ja, vad ska man säga? Jag började som 4-åring och spela hockey och jag höll på med både hockey och fotboll fram till 15-årsåldern. Och jag tyckte hela familjen är hockeyintresserad och jag har en storebror och en lillebror som spelar också. Så att man kan säga att man är lite född in i det och man har varit på mycket hockey när man var mindre innan jag började själv åka skridskor när storebrorsan höll på då, som är 2 år äldre. Och på den banan är det faktiskt och fortfarande så brinner jag för det. Tycker du det är viktigt att visa er bland ungdomarna här? Så? Ja, absolut. Det är, som A-lagsspelare så vet man ju att det är många lag under en som
som har oss som förebilder och sådär, och därför tycker jag det är viktigt att man visar utåt i föreningen att det är glädje att spela hockey också, inte bara blodigt allvar. Mm. Hur går det i ditt lag idag? Nej, jag tror vi leder med 10 mål tror jag. Mest om bara skratta. Ja, precis. Tack ska du ha. Tack. Vad står det i matchen? Vi leder med 1 mål. 3 mål va? Ser du? 3 mål leder. Leder vi med 3 mål? Ja. Vi leder med 3 mål. Vad heter ni? Sebastian. Filip. Mörke. Heter Wilmer. Varför tycker ni det är så kul med hockey? Det är så gott att spela. Det var inte svårt alltså. Nej, jag fick jättebra gensvar direkt från alla ledare. Ja, det fick jag. Och sen har vi ju alla gått och väntat på det här. Och extra roligt var det att ingen av alla spelare visste om det. De kom ut här som fjollådor allihop då. De fick se det. Så det var ju perfekt. Behöver lite sånt ibland. Dessa grabbar, när vi brukar avsluta träningen så brukar jag skrika hit med. Och så skriker alla hej! Är ni med på det? Hit med!